Ja, vi sa ju att det skulle bli den sista filmen som vi gjorde alldeles nyss då, från julen här. Men vi måste visa lite hur det blir när några andra får äta också. Det saknas nämligen fyra ben på den här lilla signeskapelsen här nu. Så kan man ju undra vilka fyra som ska få dem benen. Där ute ligger båten. Är det någon som är sugna på ben här? Kan det vara några? Nej. Läcker, är du sugen på ben? Brownie, kudo, springbok. Varsin... Oj, oj, oj. Okej. Nej. Blackie kör det gamla tricket att han lägger undan sitt, så kanske kan hända att han får ett annat senare också. Och lilla Q då. Så, och där sticker Blackie iväg. Han har nämligen ett gömställe där borta. Där kan man gömma. De andra tre äter lugnt och gott. Ska vi höra här, hur känns det? Brownie, hur känns det? Får man låna? Så här får hon inte göra egentligen, men nu är det mest bara för att filma. Så glad är hon nu.